Ja. Hej, hej. Hej, hej, allt väl? Allt väl? Bra, själv då? Jo, jag har tagit några av era äckligaste glassarna på menyn, tror jag. Hur mycket vill du ha? Jag vill ha 74 kronor. Ja, så jävla. Det ska bli dyrt. Tackar, ha en kul. Du med, hej. Ja, nu tycker jag att alla vägar bär till Nytorget, helt enkelt. Hej, Maria. Maria. Kom fram, flickor. Var inte buskablyg här, inte? Maria. Hej. Doftar man sig dig här, Torsten? Nej, nej. Tycker du ska vara här lite mer? Tycker du? Ja. Jag tycker inte om sådana här ställen. Nej, jag förstår det. Nytorget. Ja. Där är man placerad vid 16, man sätter allt. Ja, ja. Hej då. Hej då, Torsten. Och hälsa Fredrik och Ingela och Marie. Puss, hej då. Fick vi med Maria och Bonnevi lite där också? Maria Bonnevi, det var bra. Här finns skogbänken. Jag förstår inte vad jag ska säga, solen. Solen. Ja, nu så, nu sitter vi i skuggan. Och här förblir vi hela sommaren, kan jag tala om. Ja, det här är då cinnamon buns. Nej, men allvarligt talat, de här glassarna är väl väldigt populära, förstår jag, hos människor. Det är så här som det är kakor och en hel del mjuk pepparkaka kan man hitta en och så här konstigt. Jag har aldrig förstått mig på det där. Likadant den här cornetton här är ju helt ny. Och den tror jag på som är. Ja, visst. Det här det är en säljare. Det här kan bli en säljare. Men för mig, peanut butter. Lite feminin, man kan säga. Då provar jag den. Ja. Ja. Oj, vad stämmer det här om? Skär och choklad, förstår jag. Det är någon slags körsbär här som inte jag tycker om, nej. Jag hatar den här glassen mer än någonting annat, tror jag. Ja, det kan vi få någon sådär. 2,5, ingenting händer. Inte åt det ena hållet, inte åt det andra. 2,5, allting bara fortsätter som det är. Mm. Här är det, va? Mm. Isar i tänder här. Ja, här har vi något, ser vi. Här har vi något, ser vi. Det här var jävla goda, klassiska. Alltså. En klassisk. Ja, det är såklart. Fy fan vad tråkigt. Där ligger det nu, slagen. Man, slagen hjälte. Det är verkligen hjälte i år på sommarens glassfält, va? Det var en konspiration som skedde här. Högsta början. Den med en pepparkaka i mitten. Den ska vi inte ens gå och pröva.